förtroende. Den viktigaste frågan för väljarna. EU-val på 19 år. 2018, då gjorde vi vårt bästa riksdagsval på 30 år. Mina vänner, nu har vi gjort vårt bästa EU-val någonsin. Det visar att när vi bestämmer oss, när vi vill förändra, ja då får vi saker gjorda. Då finns det få starkare krafter än Centerpartiet i svensk politik. För vi såg att väljarnas viktigaste fråga, det var miljö och klimat. Det var där vi la vårt fokus. I valrörelsens slutskede så presenterade vi inte mindre än 5 tunga reformförslag för miljön och klimatet. Väljarna såg det. Väljarna belönade oss för det. Och resultatet ser vi här ikväll. 10,8%. Som har ökat näst mest i den här valrörelsen. Det är fantastiskt! De senaste veckorna så har vi alla tillsammans varit den starkaste och tydligaste rösten för ett grönt, frihetligt och demokratiskt Europa. Vi har aldrig backat, vi har aldrig vikt ned oss. Vi har försvarat demokratin, öppenheten, medmänskligheten och jämställdheten. Ni är fantastiska. Oavsett om det har handlat om antidemokratiska högerpopulister i Ungern eller Italien, abortmotståndare i Polen eller kvinnors rättigheter när det kommer till och med här i Sverige. Vi har gjort skillnad. Vi är en stark liberal röst som har gjort avtryck 10,8%. Genom pendlarkampanjer. Genom pendlarkampanjer tidiga morgnar. Genom pendlarkampanjer sena kvällar. Genom kampanjer i sociala medier. Genom politiska förslag. Genom samtal med väljare i valstugan. Jag är så oerhört stolt. Jag är alltid stolt över att vara partiledare för Centerpartiet. Men jag är extra stolt när jag ser alla de insatser som har gjorts i hela Sverige. Från tidig morgon till sen kväll. Vardag som helg. Det är helt fantastiskt. Jag vill rikta mitt varmaste och djupaste tack till hela vårt fantastiska parti som är här. Och som följer oss i hela landet just nu. Det är alltid en ära att få vara er partiledare. Men det känns extra stort. En kväll som denna. Jag vill också rikta ett väldigt stort tack till Fredrik Federley. Han ska få komma upp sen. Men först vill jag säga vilken insats du har gjort, Fredrik. I debatter, i utfrågningar, på valmöten och som vallokomotiv för dina resor runt om i hela landet. Vi är så många som inte bara har följt dig utan som också har fått energi av dig och som har tänkt, kan Fredrik så kan vi också.
med din kunskap och din erfarenhet, men också med din karisma och din tydliga liberala kompass har du verkligen tagit Björbo till Bryssel och Bryssel till Björbo. Du har visat att den politik som vi för är viktig i Björbo och den är viktig i Bryssel. Och jag hoppas att du nu efter så mycket slit får tid att käka lite ostbågar där hemma i Dalarna. Fredrik, ett stort tack till dig. Men också ett stort tack till våra fantastiska toppkandidater. Tack Abir. Tack Emma. Tack. Tack Kristina. Tack Gustav. Tillsammans så har ni alla sett till att vi har nått ut till så många fler. Era insatser är helt ovärderliga. Alla kandidater på vår valsedel har gjort en fantastisk insats. Alla kampanjstaber, medarbetare, tjänstemän, valarbetare som slitit dygnet runt. Det är vi tillsammans som har gjort det här möjligt. Tillsammans så ska vi nu fira, mina vänner. Vi ska fira att vi har gjort det bästa valresultatet i EU-valet någonsin. Stort tack! Och välkommen upp på scen, Fredrik! Woo! Skål! Fantastiskt. Får jag börja? Ja, tack. Man måste fråga chefen om lov, vet ni. Hörrni, det är en otrolig valrörelse som vi har gjort och vi har verkligen gjort det tillsammans. Vi har gjort det här som ett parti. Vi har gjort det från norr till söder. Vi har gjort det ung som gammal. Vi har bott det oavsett om vi bor på Södermalm eller Östermalm eller vi bor i Bräcke. Och det är så man gör en valrörelse. Jag lovar er att jag kan utmana de andra toppkandidaterna på hur många kommuner de har rest runt i. Jag har gjort över 50 stycken. Nästan 55 kom jag upp i. Men inte bara det. Jag lovar er att jag har slagit ett antal partirekord. 400 mil på en helg för att göra 4 partistämmer. Wow. 5 partistämmer inom 21 dygn. 12 av möjliga 21 distriktstämmer. Jag lovar, ingen annan har gjort det här. Och det handlar i grund och botten om att hela partiet och hela landet ska vara med på den här resan. Vi hade mätningar från Europaportalen alldeles nyligen för några veckor, någon månad sedan. Det låg på 5,8%. Förra veckan hade vi mätningar där vi låg på 7,5%. Nu har vi tillsammans landat i 10,8%. Och det sista jag egentligen vill säga till er, för att vi ska göra massa media efter det här. Vi ska göra massa media imorgon bitti. Över lunch imorgon ska jag sladda ner till Bryssel för vi ska ta oss an att formera en ny politisk grupp som är den politiska gruppen som växer mest i Europa. Jag ser att det har gått bra för de gröna. Jag gratulerar det, men det går bättre för oss. Jag ser att de populisterna går framåt, men det går bättre för oss. Och sist men inte minst, Fedley backar inte ett enda jäkla val. 98 framåt. 2002 framåt. 2006 framåt. 2010, 2014. Och nu 2019! Vi kan sätta människor i brand och det har vi precis börjat. Det här är ett steg på vägen. Nu fortsätter resan. Tack för ert engagemang. Tack för ert val. Och framförallt tack väljarna för alla era röster. Och tack Annie för ditt ledarskap av partiet. Utan det här vore det inte möjligt. Du håller oss samman och du för oss framåt. Dag för dag. Tack Annie. Ah, skål.